Jag heter Tobias och det här är Vex. Jag har precis spelat förband här till Psyche. Psyche som gjorde en fet jävla spelning med skitgrymma covers som han blandade hejvilt. Jag har lite ont i huvudet, jag tror han bilar. Jag försöker få ut den här osten i huvudet genom att dänga drivjärn, men jag vet inte om det, hur bra det funkar. Tillbaka i min hemstad, Helsingborg, Charles Dickens. Fan vad fet kväll det här va. Fred, hallå, jag ser någon, nu är festen igång. Hej, jag heter Anso Vivi med Seth AK, Adora Batman. Jag säljer merchandise åt Elegant Machinery ikväll. Alltså vi har nästan ingenting kvar, de säljer som smör i solsken. Och jag är från Småland, jag vet vad som säljer. Så jäkla bra kväll. Vi har precis hört på Psyche och växt riktigt bra kväll. Och snart kommer Elegant på och det kommer bli crazy. Allt ligger bra som vanligt. Nej, nu måste jag köra vidare, grabbar. Darren from Psyche. I played my first time in Helsingborg, and it was a wonderful time here in Sweden, and we're always happy to be back in Sweden and see people from all over the country coming to our show. Thanks. Thomas heter jag. Jag äger Charles Dickens. Kvällen ikväll var så jävla grym. Och ni såg Elegant Machinery, ni såg Psyche och Fix. Vilken jävla kväll alltså. Tack som fan för en grym kväll. Hoppas vi ses snart igen. Hallå, hallå, Henrik Wittgren här. Kanske även kände vissa kretsar som DJ Wittgenstein. Vi har varit och DJat här ikväll på Charles Dickens i Helsingborg med bland annat Elegant Machinery och Psyche. Och det är jag då tillsammans med min grymma kollega här, Johan Kastrup. Yes. Hej, Robert Enforsen här, Elegant Machinery. Har precis kommit av scenen och är jättelycklig över hur bra allt har gått. Men jättebra support, otroligt bra support. Och massa gamla fans som jag inte har sett på årtionden. Tack, tack, och hoppas verkligen vi kan ses. Ni också där som ser det här någon gång.